2005 var senast HIF och Landskrona BoIS möttes i Svenska Cupen. Det var ett tag sedan sist de här två nordvästskånska giganterna möttes, alltså i seriesammanhang. De har mötts i Cupen tidigare. Men en som vet hur det var på den gamla goda tiden då det var derbyn stod som spön i backen är Lino Borgero som har representerat såväl HIF som Landskrona BoIS i derbysammanhang. Ja, det stämmer. Stämmer bra det. Och du har 1984 spelade du för Landskrona BoIS. Minns du hur det gick? BoIS var inte så bra då på den tiden så att vi trillade ur det året. Jag vet vi spelade två matcher men jag har ingen aning om resultaten faktiskt. Så att... Det kan vi ta och kolla lite senare. Lägger vi in en liten sån skylt eller något liknande. Sen blev det 11 stycken derby, en cupmatch och 2 stycken i seriesammanhang på lägre nivå för Helsingborgs IF. Några minnen av dem? Ja, alltså speciella minnen har man ju såklart. BoIS-matcherna var ju verkligen kryddan på moset, eller vad man säger, grejen på moset. Där var ju alltid mycket folk. Det var ju 8, 10, 12, 13 tusen. Så det var ju inspirerande matcher. Den matchen jag kommer ihåg mest, det var när Urban fick hoppa in i mål nere på IP. Och jag tror till och med han räddade oavgjort till oss där genom redan straff. Han tog straffen? Ja, precis. Ja. Så att det är ju ett starkt minne då. Vi ska höra med en person som spelade en match nere på Landskrona IP våren 2002. Han heter Per-Ola Ljung, är huvudtränare nu i HIF. Då spelade han i Landskrona BoIS. Och vi ska höra vad han säger inför matchen. Det är ju den matchen för detta året som vi kanske brukar säga att alla som får komma hit till detta härliga Olympia och spela fotboll och känna vilken härlig atmosfär det är kring de matcherna och man växer med det. Det är ju den chansen vi har nu att på bortaplan verkligen kunna suga åt oss någonting som är extra speciellt för att det ska bli en härlig match. Mm. Och vad tror du då det blir för typ av match? Ja, lagen spelar inte helt olika i sitt sätt att spela fotboll faktiskt. Så att det kan bli en match där det är laget som kanske bäst kan kombinera den här derbyhettan, intensiteten och ha det i sitt spel. Men också vara kyliga nog att hantera bollinnehav och teknik och fin motorik och sånt. Så att man kan växla mellan det heta och det kalla. De brukar kunna klara sig rätt bra. Och kanske det är en match också där spelsätten påminner så pass mycket om varandra. Så att det är laget som sätter ögat på de detaljerna som är viktigast just för stunden kanske kan få en fördel av det. Så att, jag hoppas det blir en härlig match. Det är första gången på 13 år det är ett seriederby mellan HIF och BoIS. Annat var det på din tid, då stod de som spön i backen. Vad har du själv för derbyminnen? Ja, massor. Men det man kommer ihåg är det här festliga folk och fullsatt och jädra. Alltså en antagonism ändå på ett bra sätt tyckte jag. Jag tror inte där är något tillfälle, någon match där jag känner att det har varit på fel sida gränsen så. Det har varit hett och det har varit viljestarkt åt alla håll, men inte riktigt så att det har gått åt fel håll någon gång, och det tycker jag vi ska hålla den traditionen i så fall. Per-Ola Ljung numera i rödblått tillbaka kan man säga, och nu som huvudtränare. Nu Lino, när det är derbyn, vi pratade om det lite innan, det var Landskrona BoIS är det stora derbyt för en generation och kanske Malmö för en annan. Men märks det på laget att det börjar dra ihop sig? Ja, alltså jag tror inte heller, inte ens på vår tid så var det så här att man undgick att det var derby. Även om man försöker ta varje match som liksom att det ska vara en match så jag menar ni i media, ni blåser upp det större och det blir mer fokus på just den här prestationen. Och i övrigt så man vill ju gärna att man håller samma prestation genom hela året, men såklart så märks det. Och på vår tid så var det var ju folkfester, så att fantastiskt att slå hörnorna när människor gick ut och klappade på en och sa kom in, skruva in den nu Lino. Det är imponerande, man så roligt att gå ut där och slå hörnorna om han slår 3 felpass. Precis, man får ju passa på när man är het fortfarande. Ja. Skruvar du in honom? Ja, nej, inga hörnor, nej, men de blir rätt bra. Henke nickar in några stycken i alla fall. Så. Man ska nicka in honom, men det ska vara god leverans också. Den som ska se till från HIF-sida att det inte blir några mål som nickas in av Randit är Per Hansson. Vi får höra vad Per Hansson har att säga, som också har spelat mot och slagit BoIS, men då i cupen.
Det var länge sedan jag spelat Skånederby och det var ju inte mot Boys den gången heller. Så att, det känns bra. Det kommer bli en tuff match. Förhoppningsvis mycket folk där nere och förhoppningsvis mycket HF också. Så att, det känns bra. Vilka derbyminnen har du om vi pratar både Malmö FF och en cupmatch också mot Landskrona Boys, va? Ja, jo, det stämmer. Det är väl egentligen det enda minnet jag har från Landskrona Boys. Det är en cupmatch där nere som jag tror vi vann i förlängning, om jag inte minns fel. För att vi hade både Land som spelar i Boys och Henke var tränare där. Så att, den minns jag med glädje, även om jag satt hårt inne. Sen har vi ju jättemånga MFF-derby såklart under alla åren. Så att, men nu är det Landskrona och då är det väl det enda minnet jag har. Det är väl det minnet. Det är ju bara en match av 30, men är det så? Ja, men det är det ju faktiskt egentligen. Alltså det är ju 3 poäng det handlar om, men det är klart att det är viktigt för oss att vinna matchen, precis som det var viktigt förra veckan att vinna mot Gais. Men det betyder ju lite extra att det är ett derby, för att det betyder att det får lite mer folk. Du har ju supportarna som ett derby är lite speciellt för, och det är det ju för oss också. När vi väl går ut där så betyder det faktiskt bara 3 poäng. Men förhoppningsvis blir det en bra stämning och allt det här också, så att det är lite speciellt. Vad blir nycklarna då för en rolig hemresa norrut över Glumslövs backar för er? Nyckeln är att vi vinner matchen. Det blir en rolig hemresa. Och det ska vi försöka göra genom vårt spel. Försöka äga mycket boll. Försöka skapa mycket målchanser. Och sätta vårt försvarsspel. Och som jag har sagt mycket tidigare här. Jobba oerhört hårt. Överallt och hela planen. Men framförallt i det defensiva arbetet. Och kommer också anfallsspelet. Så att, ja, att slita som vi brukar göra. Lagkapten Per Hansson alltså. Som ska bära det här laget mot seger. Är det väl tänkt i den här stan, och nere på andra sidan Glumslövs backar är det väl tänkt något annat. Tillbaka till minnen. 1984 när du kom från Öster till Boys, va? Mm. Nej, så var det inte riktigt. Jag kom från Lunds Boys till Landskrona. Så var det? Ja, precis. Mm. Så att, och det året vi mötte dem, HIF här på Olympia, så det starkaste minnet var ju här ute på högerkanten när man i full fart utmana Ulf Nilsson med en snorfint, och Ulf Nilsson, han gick ju på den så in i helvete. Det är ju ett jättestarkt minne. Och en vinst då, för tittar jag på statistiken här, 1984-08-29 division 2 södra, ja, det vann HIF inför 4045. Det tror jag nog gjorde. Det låter ju dumt att säga viva när man är i HIF, men det året jag spelade i Boys så var HIF mycket bättre än oss. Och det skulle väl HIF egentligen vara 1992 också, skulle ta sig upp i Allsvenskan, tog sig sedermera upp i Allsvenskan inför. Nu pratar vi alltså en division 1-match, Superettan är numera också, men den publiksiffran, vi pratar 1992, när publiksiffran var skit, ska vi vara ärliga och säga, 13 210. Ja, det är imponerande. Det var alltid lika roligt att springa ut på derbyna, för att vi visste att det var minst 10 000. Alltså, oavsett vilka placeringar vi hade i tabellen, så att säga. Så att det, många kanske inte liksom erkänner det, men det är ju en jäkla skillnad att spela inför 4 000 eller 13. Det är inspiration verkligen på högklass. Det är ju någonting man pratar om också, publiksiffrorna. HIFs publiksiffror slår ju allting i Superettan, och det borde vara någonting som lyfter. Men kan det vara tvärtom också? Nej, det tror jag faktiskt inte. Jag tror tvärtom att man blir till och med motståndaren, tror jag faktiskt, blir inspirerad av att spela inför mycket folk. Så att, nej, det tror jag inte. Jag tror tvärtom. Mer folk, bättre stämning, bättre matcher. Och vilket är det egentligen, Skånederbyt nummer 1? Är det HIF Boys eller är det HIF Malmö FF? Ja, alltså för mig har det nog alltid varit Boys, för att det är liksom det som ligger närmast. Det som ligger närmast, det är ju liksom verkligen nästan, det är ett släktmöte. Så att, nej, Boys känns mer för mig. Sen Malmö såklart, det är väl det stora derbyt när man ligger i Allsvenskan, oftast så. Och hur tror du det går, och vilken matchbild tror du vi får se nere på Landskrona IP? Alltså jag tror säkert Boys försöker spela sitt spel, det här smånätta och trixiga spelet, där vi då kommer förhoppningsvis styra spelet med vår press och vår förmåga att bita fast bollen på motståndarens planhalva. Så att, gör vi bara vårt jobb, så tror jag säkert vi kommer att fixa 3 poäng.
Och om då någon som Urban Stolz får gå in och rädda en straff, vilken utespelare skulle göra det av gänget här ute? Jag tror faktiskt att Darjan skulle vara en jäkla aspirant på just att ha på sig målvasshandskarna. Är han bra på det eller bara sugen? Nej, jag tror bara mer att det hade varit bra att ha Darjan i mål. Nej, men jag tror faktiskt att Darjan är en, han brukar dra på sig dem ibland på träningarna, så att han kan ta en och annan boll. Runt 20:45 någonting på tisdag kväll vet vi hur det går, och förhoppningsvis står väl Per Hansson hela matchen, får vi väl tro. Tack så mycket. Tackar.